Jag ska lösa ekvationen, så jag börjar med att skriva 2 stycken x plus 3 parentes. X plus 3. Slutparentes lika med 29. Multiplicerar in den här 3 i parentesen för att multiplikationstecken där mellan 3 och parentesen. Så jag får 2 stycken x adderat med 3 gånger x. 3x. Tre 3 tre gånger 3. Det är 9 och tillsammans så är det här 29. 2x plus 3x är tillsammans 5 stycken x plus 9 lika med 29. Sen så subtraherar jag 9 på båda sidor och då får jag att 5 stycken x är lika med 20. Sedan dividerar jag båda sidorna med 5. Den och den tar ut varandra så jag får att x är lika med 20 dividerat med 5 som är 4.